1981 byggde Aki Rising en Kawasaki som Kjell Watts och Peppe Sjöström körde i Endurance VM. Nu gör vi det igen. Den här ISR Kawasaki ska jag och mekanikern Lasse Glad köra i Europamästerskapet för Forgotten Era. Vi ska vinna det Europamästerskapet. Vi ska vinna Nordiska Mästerskapet i samma klass som det är tänkt. Det har vi bestämt. Då på den tiden så var motorn byggd av dragracing-gubbarna på Motorspeed. Nu har Rickard Gustafsson nere på RG Engineering satt ihop en spis till den här som kan flytta berg. Så låter den, mina vänner. Sjukt orr i den här spisen. Det som är väldigt roligt med det här är att bottendelen i den här motorn, det är den motorn som var med 1981. Inne i källaren här har ett helt så tjock perm med kvitton från den tiden det begav sig. Många kronor pumpades in i det här projektet motormässigt. För det gick sönder ganska många gånger. Och det är den här bottendelen. Skillnaden nu är att den här cylinderbanken som ni ser här inne bakom alltihopa. Jag var nere hos Rickard, Top Fuel dragbike-föraren ifrån Falkenberg. Han kör alltså 0 till 417 km i timmen på 5,8 sekunder. Magnus, det är en sån här du ska ha, och så pekar han i en perm. Amerikansk cylinderbank. Vi kan få upp den i 1260 kubik. Det parat med ett topplock som han har tittat på. Fräsiga kamaxlar. Sköna Mikuni-fuggar. Gör att vi just nu ligger på plus 130 ponies. Det är i princip 25-30 upp från vad vi hade i fjol. Och den gick fort redan då. Nu när jag var nere på Falkenbergsbanan och provkörde. Tvåans växel gasar upp på bakan bara. Och den här hojen. Den har ju alltså. Här har jag. Titta här. ISR framgaffel. Aki Rising. Bakhjulet Dymag. Det har en Endurance-koppling här. Som var med på den tiden det begav sig. Och hela paketet. Ja. Nu har Watts gjort i ordning fjädringen efter alla konstens regler. Motorn går som bara den. Står en reservspis här inne. Nu ska vi ut och vinna igen. Vi skulle tycka det var fantastiskt roligt om ni ville vara med på resan. 400 kronor. Så får ni en sponstisha och vår stora tacksamhet och få vara med i den här resan för att försöka vinna EM. Och det är jättekul om ni hade lust att vara med. Vi ska göra allt för att lyckas. Vi ses.